Har ni haft trekant tillsammans? Hej på er, hoppas allt är jättebra med er idag. Hej. Jag sitter här med min syster Josefin. Hennes kanal finns lägga i beskrivningen. Tack. I den här videon så tänkte vi köra svara eller shotta helt enkelt. Men det låter roligare med truth or dare. Åh, det är ju det ju. Truth or drink blir det ju. Vi har 8, tror jag, stycken sådana här. De är dock bara halvfulla för att vi vill inte helt tappa det. Så att vi har bara 8 frågor som vi får dricka på helt enkelt. För att båda vi gillar alkohol ganska mycket, så att då blir det att vi kan dricka på den också. Ja. Så att det blir begränsat vilka frågor vi inte behöver svara på. Och vi har inte så bra koll på heller vilka frågor det är, för att Tuva sitter här och ska läsa upp frågorna. Så det blir också så att vi kan inte välja sen att spara någon fråga, för att vi vet inte vilken som kommer. Så. Det går. Men här ligger en kanelbull. Det hela går ju då helt enkelt ut på att ni har ställt frågor som vi nog inte vill svara på. Vill du inte svara så får vi dricka. Men sen kanske shotsen är slut och då är det bara att svara på. Ja, det hoppas jag inte. Okej. Okay. Man måste välja noga nu vilken man. Okej. Vi slösar de här. Första frågan, vi kör igång. Sämsta samarbetspartner ni jobbat med? Oh, jag vet. Jag vet också definitivt. Men jag kan inte säga det. Nej, inte heller! Du vet vilken jag tänker på. Jag tror att jag tänker på samma. Jag tänker på den som jag har gråtit och skrikit till. Ja, det är den jag tänker på med. Fast nej, inte. Jag har en annan som är typ värre. Jag kan säga den. Vill jag säga. Det är, nu ska vi se vad fuck heter de. Parfymflaskor. Jag tror att de heter parfymflaskor. Jag kommer inte ihåg, jag tror att de lades ner sen. Det var så oseriöst. Och jag fick inte mina pengar. Jag fick inte betalt alltså. Och de var jättebråkiga och skötte inte detta professionellt överhuvudtaget. Detta var något jag marknadsförde 2019. Det var små parfymflaskor typ. Ja, alltså såhär man kan hälla i sin egna parfym i. Ja, den. Den var min sämsta samarbete. Ja, du vet ju vilken jag är. Ja, men du vill inte säga det. Då får du chatta. Ja, fan. Mm. Men nu får jag hatar dem så mycket. Då känns det jag då offra en flaska på dem också. Nej, hej. Det var en av mina boppar då. Snyggaste killen Jossan har haft. Till båda, ska vi båda svara på det? Josef. Okej. Okay. Du då? Vad som tycker du? Ja, du har ju väl bara haft den eller? Ja men, ja exakt, och därför det nog bara står Jossan då. Ja, ja, jag ska se vilka jag tycker. Okej, okay, Josef. Berätta alla skönaste grepp ni har gjort. Okej, okay, vill du börja? Ja, jag börjar. Jag har gjort näsan, opererat näsan. Jag har gjort lipplift, operation. Jag har gjort fillers i läpparna. Jag har även gjort fillers i kind, käke och haka. Jättelite längs ände, men det spelar ingen roll. Tuttarna har jag gjort. Jag har gjort en BBL. Jag tror att det är det. Ja. Får jag bara fråga en sak, ser jag konstig ut? Nej, absolut. Du är skitsnygg. För jag bara kommer ihåg när vi spelade en jag aldrig video och sen så stod mitt hår upp så här. Just det. Att jag kunde aldrig... Men du, jag sitter och kollar på mig själv hela tiden, okay. För jag tycker att jag ser konstig ut och det är så varmt också. Jag har opererat brösten, jag har fyllt mina läppar, jag har fyllt kinderna, jag har fyllt näsan, jag har fyllt under ögonen, jag har fyllt haken, jag har fyllt mina käkar. Det var det va? Jag har också gjort någon sån här typ någon fill eller någonting för att ta bort någon dubbelhaka. Fast jag gjorde bara en behandling, man skulle göra typ 5. Så. Vad var det för behandling? Ja, det var det någonting som inte funkar. Har han gjort någonting man kan få fängelse för och berätta vad? Nu måste jag fundera här. Ja, alltså det jag tror jag har gjort snattat. Det kan man väl få fängelse för. Vad har du snattat? Måste man säga det? Okej. Ett par skor. Vad kostade de? Alltså, okej. Okay. Ja, alltså hade jag blivit tagen då hade jag inte fått fängelse. Men hade jag gjort det idag hade jag ju fått fängelse. Vad kostade de? 800. Bara? Ja. Vad fan, jag snattade ett par Nike-skor för typ 1500. Det är också roligt att jag hade 2 vänsterfötter så att jag kunde inte ha. Och pipan. Och så frågade mamma bara, varför har du 2 vänsterfötter? Jag bara, nej men inte samarbetar med någon fel. Gud, dumheter jag höll på med. Ja. Och sen narkotikabrott. Men man kunde bara få böter för... Men det är inte under en viss gram i sådana fall. Alltså har du högt antal så får du... Jo, det kan vara sant. I så fall, det var inte i min lägenhet så det räknas inte. Nämn en influencer ni hatar. Alltså, den har jag
funderat på den här faktiskt. Och jag kommer inte på någon, för jag tror inte att jag... Eller jo, jag har någon, men jag vill inte säga. Och folk säger att du är den onda. Man bara, du är så godhjärtad. Jaha. Men folk tror ja, inte men det. Det finns väl kanske några som jag vill stanna mig smått lite på. Vem fan tycker om Pontus Rasmus liksom? Men han är ju... Åh gud, det har varit som ett spark för oss som redan ligger i det. Förlåt. Nej men... Men, okej. Han är ju skum. Men han är väl jättefin och så gullig och så här. Han är säkert jättefin i verkligheten. Jag har träffat honom i verkligheten, han är faktiskt jättesnäll. Ja men det tror jag verkligen. Sen, jag har bara sett det som folk lägger ut på TikTok när de hänger ut honom. Det är det enda jag har sett, så jag ska inte säga någonting, jag skämtar bara. Men Jossan, försök inte. Ja. Men sa jag det då, eller räknas det? Vad var det? Någon det var en, man någon man hatar. Och jag hatar han inte, men... Så som du utgår från typ hans videos då? Eller vad, det de lägger ut så? Så det behöver inte vara kanske att man hatar honom som person, men att såhär, deras... Content? Jo, jag hatar hans content. Jag tycker han har jättebra content. Tycker du? Jag brukar kolla det. Tycker inte att han är lite obehaglig? Jag har väl tänkt på, jag undrar hur det är, om de har något manus eller vad de utgår ifrån. Jag hade gärna velat se behind the scenes av det. Ja, men det kanske kommer fram snart liksom att de driver. Jag har ju dock inte sagt någon enda. Nej. Tuva vet vem jag ska säga. Jag kan inte säga. Säg. Nej, det kan jag verkligen säga. Ska. Nej. Oh my god. Okej, okay, ja. Ja, alltså jag vet inte om jag vill säga Pontus som... Jo, jag säger Pontus. Men hatar du... Nej, ja, du säger... Okej, hatar du honom? Nej, det gör jag inte. Okej, okay, jag men jag tycker... Vi tar en shot för dig, Pontus. Ja, faktiskt, det kändes fan inte såhär jättekul att lämna det där liksom, att han skulle låta när jag hatar, jag har ingenting emot honom. Nej, jag känner så synd för alla säger ju honom. Är vad man så? Än tittar på, någon youtuber du hatar, Pontus. Nej, säger hon det? Fy fan vad taskigt, oj då. Skål. Tycker ni att ni är snyggare än den andra? Oh, nej! Nej, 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 nej. Och alla här kan intyga att jag absolut inte ljuger. Det är bara kolla på oss liksom. Så vadå, så du tycker jag är snyggare? Mycket. Okej, okay, jag tycker verkligen att du är mycket, mycket snyggare. Nu kommer alla bara, men så fin opererat sig. Jag ser ut så här, jag har opererat mig och ändå är du snyggare. Ja, men du var lite, vill jag absolut inte se ut som det. Nej, skojar. Jag tycker att du är mycket snyggare. Men jag tycker om min stil mer än din stil. Jaha, du menar så. Så att om jag sminkar mig och fixar mitt hår, bla bla. Då tycker jag att min stil och sånt är coolare än din. Såklart, det gör. Men allmänt alltså, så ser du typ, du behöver veta att du har supervakning. Typ. Du är mycket, mycket snyggare så allmänt, naturligt typ. Nej, nej men alltså, jag håller med om att din stil och, alltså, är mycket coolare än min också. Alltså, jag älskar min stil. Jag tycker att jag är väldigt bra på kläder som mamma har sagt till mig. jag tycker jag har snygga kläder och sånt där. Men jag tycker fortfarande att du har en coolare stil. För jag har ju mycket problem med min stil. Jag är väldigt såhär... tråkig typ. Mm, du är lite mer kreativ. Har ni tagit droger tillsammans någon? Det här spelar ingen roll om någon svarar på det eller inte. Nej, vi måste ju komma överens. Ja. Ja. Okej. Ja, det har vi. Varför träffar ni inte er pappa så ofta? Ska jag svara? För han bor i Jönköping. Ja, det var det. Och vi flyttade till Stockholm. Vi bor i olika städer. Men vi har kontakt. Och så. Ja. Vi försökte åka till Liseberg, men någon hoppar av i Norrköping. Och... Jag åkte vidare i alla fall. Ja. Vad ångrar ni mest att ni har lagt ut på sociala medier? Ja. Eller jag har nog flera grejer. Men den här har jag. Eller frågan är, den här ångrar jag egentligen bara för att jag fick jättemycket hat för den. Jag har en annan dock som jag ångrar verkligen att jag la ut. För att det blev ett sånt missförstånd bara. Men jag tog bort den innan den han blir förspårad liksom. Mm. Kommer du ihåg den här TikToken som typ du bad mig göra? Den där, nej jag skulle bad mig, men du, det var du som, eller jag hade inte tänkt på den, skitman. Den här, vad heter det? Man ska skriva någonting. Och sen ljudet, I wonder if you know how it really feels, du vet den. Och så skriver jag så här, han manipulerade mig till att tro att jag ville.
typ han våldtog mig. Mm. Och då svarade jag då, ja jag undrar om du verkligen vet hur det känns. Och det här är ju en riktig händelse som har hänt mig. Men folk fattar inte det. För de, eftersom de inte var med i situationen. Jag ångrar så att jag gjorde det. För att det blir att jag förminskar vad andra känner. Vilket inte var meningen alls. Eftersom att jag tänkte på specifik händelse i verkliga livet. Men det är ingen som fattar det. Och då blir det så fel. Och oavsett verkliga livet så låter det så fel och förminskande av mig. Så att jag den ångrar att jag la ut. Att det blir som att jag inte ser, jag ser att hon inte har rätt att säga så. Bara för att jag tycker att jävligt man värre till exempel. Oh, för hon har ju all rätt till sina känslor. Oh, du vet vem jag tänker på. Du vet. Mm. Och det blir så här, det blir bara jättefel av mig. Så den ångrar jag att jag la ut. Jag ångrar när jag fick massa så här. Alltså folk som skrev hela tiden vad som hände på mina armar. Och sen så vet jag var 13-14 vet jag vad då. Och jag liksom skärde mig och bara så här är fucking rakblad och så här. Och så här skärde jag mig upp och snar. Men det var ute typ 30 minuter sen tog jag bort det. Men det försvann jag aldrig från Google. Sånt händer. Förlåt. Johanna, vad tycker du om Jossans operationer? Spännande. Okej. Jag ser skitfula. Nej, alltså jag ser typ jag vet, du har gjort lipplift, det ser jag ingen skillnad på. Näsan ser jag ingen skillnad på. Du har gjort det typ 3 gånger, så ingen skillnad. Tack. Jag skojar. Jag skojar. Jag gör det för programmets skull. Ja. Så det här är liksom inget att säga. Men typ vad tycker du om att jag har gjort det? Jag tycker bara för att kul, jag är avundsjuk på det som blir lite söv, blir så jävla skönt. Ja, jag vet. Och sen brösten blev inspirerad. Jag gjorde också mina för att du gjorde. Oj då, vilket bra påverkan. Nej, nej, jag skojar, alltså, jag bryr mig inte, ja, eller? Det var inte, ja, nej, det var inte fan, det blev fel där. Nej, men så jag blev bara inspirerad. Och sen, din BBL ser jag typ inte, för att du har ändå tränat din rumpa, så jag har bara muskler, så den var väl helt jävla onödig egentligen. Ja. Ja, men jag tycker att det är bara nice. Mm. Mm. Tack. Vad tycker ni att den andra måste bli bättre på? Jag har en! Okej. Okay. Du måste sluta bry dig om vad andra tycker. Alltså, du ser så fort du ska säga någonting bara, nej men då kanske någon kommer tänka på det, så kommer den trycka, nej jag måste bla bla. Väl, tänk om folk kommer tycka att jag verkar oen bla bla. Vem fuck, den enda åsikten som spelar roll är din. Så du anpassar alla videos du gör för vad andra kan tycka. Jag vet, det är någonting. Vem fuck bryr sig, vem fan bryr sig. Ja, jag vet, jag behöver bli bättre på det faktiskt. För att du anpassar ditt liv så jävla mycket till andra. Jag kan inte, nej jag kan inte lägga ut det här bla bla. Tänk om folk kommer tro det bla bla. Ja, och nej jag vet, jag måste faktiskt sluta med det. Det var jättebra av dig. Ja. Men jag försöker komma på någonting du måste bli bättre på. Att börja bry mig folk tycker. Nej, det tycker jag inte. Fan, jag tycker att du är bra på mycket. Ja, ah, okej. Okay. Kanske ta till bättre hjälpmedel när du mår dåligt. Det skulle jag säga. Typ, i så fall. Mm. Typ till exempel inte dricka när du mår dåligt eller sånt där. Skulle du säga. Ja. Har ni hört en andra hålla på någon gång? Jag har hört det. Mm. Okay. Vi hade rummet bredvid varandra. Ja, jag har inte. Vad är det fulaste på varandras utseende? Okej. Okay. Jag hade kunnat säga det här väldigt bra. Mm. Dina fransar. Men det är jag som är det. Ja, nice. Okej. Okay, fan i helvete då. Hmm. Ska man sitta och granska så här? Jag ska precis säga någonting, men jag tror att man får säga så här. Att jag tycker att det är lite på nu kommer någon som kommer till upp och det. Jag vet själv när jag tyckte att det var jättejobbigt att jag var. Okej, okay, ja. Så förstår du? Jag måste komma på någonting bättre. Det fulaste. Inget att mitt smink är fult eller så då? Nej, jag måste tänka. Jag tycker att du har lite kort hals också. Jag har jättemycket komplexer. Din hals är fett lång. Det har du sagt till min sina barn. Ja, men jag önskar att jag hade. Där fick jag karma. Karma, min hals, den växte inte mer. Sen, min kropp fortsatte växa men min hals slutade. Fan, jag kommer inte på någonting. Jag har någon ful tatuering eller något. Oh my god, får jag säga den? Ja. Den här, den är det fulaste. Den är det fulaste. Den är lite, det är min handstil där. Den gillar inte jag. Nej. Senaste gången är för droger. Okej. Helt ärligt. Okej, måste vara ärlig. Det är också här, receptet som du fått på recept räknas inte. Jaha, okej. Okay. Så du har hostmedicin ikväll så räknas inte det liksom. Nej, då ska vi se. Ja, då vill inte jag svara på den. Nu kommer det låta som att det är knark. Egentligen vill jag typ säga vad det är jag har gjort. Men jag kan nog inte, ändå inte göra det liksom. Så. Ja. Ja.
Det är komplicerat. För vissa tycker att gräs räknas som droger, du tycker inte andra. Exakt. Hur mycket tjänar ni i månaden? Det är inte så att jag skäms. Jag vill verkligen veta vad du tjänar faktiskt. Okej. Jag har typ inga problem att säga det. Det är bara det att folk ser till mig att man säger inte sånt här. Ja men det är okej, förlåt. Jag kan inte fråga dig. Vänta, vad tjänar? Jag tycker det är jättebra. Okej då. Ja men jag ligger väl rätt så stabilt på 200-230 tusen i månaden. 240, 230. Innan skatt då typ? Jag är innan skatt såklart. Det här går in på mitt företag. Du då? Nej men det beror på hur, för det enda jag jobbar med är typ YouTube. Så att det beror på hur aktiv jag är. Och om jag inte är aktiv så tjänar jag inte ett skit. Men om jag är aktiv och ger samarbeten så kanske det är 40 000 i månaden innan skatt. 50 000 innan skatt. Det är skitbra. Dock så tar jag inte alls ut en lön, så att jag har ingen lön till mitt konto för att allt är på mitt företag. Jag tar inte ut någonting från mitt företag. Nej, jag tar ut 30 000 i månaden. Ja. Kul för dig. Okej. Nästa fråga. Innan skatt kan jag lägga till så det blir inte 30 000 rakt ut. Hur mycket får ni betalt för ett samarbete? Ja, alltså det är ju väldigt, väldigt olika. Det går ju typ inte riktigt svar på. Ja, Instagram inlägg plus 5 stories, 1000. Jag har verkligen, jag har inte en blekast aning om vad man ska ta som, alltså. Nej, inte jag heller. Jag har väl lärt mig lite, jag vet inte, det här är typ. Sen, så vissa kan ju vara på en gång, bara, du får ju 30 000 för ett inlägg. Då är det såhär, nice liksom. Och vissa kanske är typ såhär, sen går ner 5 000. Och så försöker man mötas på mitten. Alltså det går ju väldigt det är väldigt olika. Också beroende på vad för content de ska ha, hur komplicerat det är. Vissa är väldigt smidiga, vissa är jättekomplicerade. Och då är jag bara såhär, fan alltså det är inte svårt. Nej, exakt. Nej, man kan inte. Jag brukar ta. Varför känns det, känns ju dåligt att säga det typ. Tänk nu om ett företag erbjuder dubbelt så mycket. Och så man bara, och så kollar de på den här videon och sen bara, men alltså vi hade kunnat få det där. Det där är fan sant, vet du, jag vill inte svara längre. Jag tar ett svar. 50 000 för en YouTube-video, 30 000 för ett Instagram-inlägg, 10 000 för en story och TikToks 15 000. Ja, men det är fint, men man vill inte heller låta sådär. Men man får inte ljuga på det här heller, jag tror inte det. Eller hur, exakt. Nej, vet ni, vet vad jag gör? Jag dricker på den faktiskt. Det blir inte så bra att svara på den. Åh, skål. Det är så gott. Det gick inte så bra. Hur många är du kvar? 1, 2, 3, 4, 5. Har ni någonsin startat era ex på Instagram? Ja. Alla. Varje dag. Lol. Du ber mig att starta emot dig. Ja, sluta. Men det har jag inte låtit så glott som att jag fortfarande gör det. Vill du ha med vin typ? Vad är era bodycount? Är det många legat med? Mm. 2. 10. Vem är bäst? Nej. Nej. Jag bara, hur mycket kostar era lägenheter? 3,7 miljoner. 2,7 miljoner. Jossan, vilket ex hade du helst legat med igen? Oh my god, jag kommer inte svara på det. Vad gott. Ja, verkligen. Okej, jag bor knas. Kameran blev överhettad. I like turtles. Me too. Skitsamma, vi fortsätter. Jag har 4 kvar. Hur många är du? 4 kvar. Jag är en ninja. Shut up! Oj, förlåt. Hur mycket pengar har ni på ert privatkonto? Spännande! Ja, kul. Jag har ju shoppat jävligt, eller vet du, gjort mig av med jävligt mycket pengar den här månaden. Vilket jag inte brukar göra. När vi kollade igenom henne så här, Nordea senaste shopp. 102 000 eller vad fan var den? Ja, 105 000 eller 102 000 om månaden. Men så kan det gå. Nu ska vi se. Ja, vill du börja eller ska jag? Du får börja. 54 862,07. Du då? 325 000. Oj. Fast egentligen är det kanske på 10 000. Vadå 10 000? Ja, men du har på ditt spår. Ja. Men jag får ju över här hela tiden. Ja, men det gör jag också. Jag har på ena har jag 40 000, andra har jag, ja, alltså. Jag får också över, jag kollar, det jag gör. Men är det här privatkonto? Ja, det är det. Ja, men jag får ju också över, jag har två konton. Ett sparkonto,
alltså som är ett sparkonto som ska föreställa mitt sparkonto. Men man tar därifrån. Men jag tar därifrån hela tiden. Jag har alla mina pengar där. Det är ju fall typ jag skulle glömma mitt kort. Så finns det liksom inga pengar för att shoppa på det. För att så all... lägger jag in då att jag får inte, jag ska inte köpa mer än det här. Sen så får man allt på för över. Ja, eller hur? Så är det där bara, vänta, ska bara för över. Det är ju helt enkelt det här jag lever på. För jag tar inte ut någon lön. Så det här är min, det jag lever på. Okej, ska vi köra sista frågan eller något då? Har ni haft 3-5 tillsammans? Jag ska köra till den. Ja. Skål. Stilt. Jag ska klippa bort sista frågan. Fast nu har jag redan sagt att det var sista frågan. Ingen jävla fucking briser. Okej. Vodka. Det är snart, ja. Oh, jag har min bulle kvar. Varför ligger vi 3 stycken där? Så jag tar med en plast. Jaha! Jag tror du menar, för jag tar och lägger fram min skål eller någonting? Nej. Bye bye bitches. Vänta. Vi har lika många kvar. Man säger som att svepa alla 3. Ja. Nej, vi sparar dem på min video. Okej, vi kör, vi gör så att vi gör en liten till video på Jossans kanal. Så den hittar ni, men jag kommer att lägga upp den. Samtidigt som du lägger ut den här. På torsdag. På torsdag. Ja, klockan 1. Klockan 1 på torsdag. Eller klockan 18. Mm. För då kommer folk behöva prenumerera på min för att inte missa. Okej, hörni, det var allting för den här videon. Jag kommer inte ens ihåg vad jag svar på. Ju... ett glas vatten. Okej, hörni, det var allting för den här videon. Så glöm inte att prenumerera. Och gillar den här videon, för att om jag går in på YouTube och lagt upp en video och inte har fått like så blir jag dö. Ja, så gilla videon nu då. Inte också så, du lägger upp en video och så går du in och så har du fått så 2 kommentarer. Bara. Ja, hela ens video känns som det går under. Jag vet, jag känner verkligen så här att oj, det spelar ingen roll om jag existerar eller ej. Ja, det känns som att alla glömmer bort mig och gillar mig längre. Jag vet, det känns som att alla hatar mig. Jag vet. Det är så här, folk får inte säga någonting för att hata mig. Det räcker med folk att bara inte göra någonting. Ja, ger man mig inte uppmärksamhet och tror att alla hatar mig. Jag har ju fått 2000 visningar mindre än vanligt. Min karriär är över, mitt liv är kört, jag har ingen framtid. Jag har ingen... Och rör det jag varje dag då? Jag ska du se förstås 200 000 månader. Mm. Hur känns det? Det kändes väl kul till att börja. Det blir... Där har vi. Okej, hörni, ta hand om er. Vi syns igen på torsdag. Förlåt att jag inte orkat lägga upp vloggar. Jag har inte. Och vi ses också på min kanal. Så. Ja, det gör vi ju klockan 18. Okej, ta hand om er. Vi syns i nästa video. Puss och kram. Puss och kram.